Nästa. En rektangel är den ena sidan 6 cm längre än den andra sidan. Rektangens area är 187 kvadratcentimeter. Bestäm rektangens sidor. Som det här är x. Och det här måste vara x är därmed 6 cm. Vi skriver här centimeter. Okay, arean är x multiplicerar med x är därmed 6. Är lika med arean är 187. Och det är den som vi ska lösa. Så vi, om vi multiplicerar in x där. Så har vi x upphöjt till 2. Och därmed 6x. Är lika med 187. Så drar vi båda led med 187. Så får vi x upphöjt till 2. Och därmed 6x. Så drar vi med 187. Är lika med 0. Så tar vi pk-formeln. Så pi är, skriver någonstans närmare, pi är 6 och q är negativ 187. Så har vi x är lika med negativ 6 genom 2. Därmed, så drar jag med 6 genom 2 i kvadrat. Så drar jag med negativ 187. Då har vi negativ 3 plus minus. Då har vi 9 plus 187. Då har vi negativ 3 plus minus. Vi är bara intresserade på plus, så kan jag ta bort kanske redan direkt där då. Minus där. Så. Vad blir den här roten ur 195. Okej. Okay. 3 upphöjt till 2. 186 är det. Det var fel. 196. Okej, okay, så roten ur 196. Är ju 14. Så har vi negativ 3 plus 14. Så vår x är 11. Och här måste vara 17. Så 17 multiplicerar med 11. Och det är 187. Så 17 cm och 11 cm.